Glimtsport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. ICA Supermarket Spara Voxnäs, för oss är lagkänslan viktig. Byggakustik, undertaksentreprenören. Tingvalla Trafikskola, ingår i Sveriges Trafikskolors Riksförbund. Och OKQ8 Voxnäsmacken, i samarbete med Rabattchecken Voxnäs. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna igen till Glimts sportsammanfattning här utav året 2016. Vi sitter i loungen på KMT här och vi har fått besök av Per Söderberg, sportchef IF Elton. Välkommen. Tusen tack. När vi pratar handboll här, du är inte så känd kanske för den breda massan, men du kan väl berätta lite om dig själv, hur du kom in på handboll och alltihopa. Härstammar ju från Umeå ursprungligen och flyttade ner till Värmland i början på 1993. Spelade själv handboll då i HK Brukspojkarna en säsong. Sen var det familjeliv och men parallellt med det så blev vi också tränare då i Forshaga handbollsklubbs lag som då herrlag som spelade i division 2. Och hade lite andra tränaruppdrag på seniornivå. Sen så blev det väl som så att mina barn växte upp. Och ganska naturligt så blev jag tränare för deras lag. Men jag har nog haft ett genuint handbollsintresse. När jag tänker efter så har jag nog kanske varit handbollstränare sedan jag var 15, 16, 17 år uppe i Umeåregionen. Så att, det har funnits med egentligen under hela min uppväxt. Och jag tror jag började spela handboll själv när jag var 6-7 år. Så att, det är en liten livslinje för mig faktiskt. Sportchef i Elton här för april-maj 2015. Nu pratar vi 2016 här och ni... Om vi pratar det så var ni med några omgångar kvar så hade ni ju faktiskt chansen att ta er till slutspel med Heltons damer där. Mm. Det var hårfint var det. Och det är klart att det hade varit en fjäder i hatten och en stor bedrift för hela föreningen och för alla inblandade såklart. Samtidigt så vi känner oss ändå nöjda med vad som hände under förra säsongen. Vi höll oss kvar, viktigt. Vi vet av erfarenhet att de allra flesta lag som kommer upp från Allsvenskan till högsta ligan på damsidan, de får respass direkt faktiskt. Det är det vanligaste scenariot. Så att trots att det var nära att vi fick den sista kvartsfinalplatsen så finns det nöjdhet ändå. Och då blev det ju som sportchef när det var klart, du räddade kontraktet i alla fall till det här året. Hur började du med rekryteringen av det nya laget då? Vi ska säga det också att inför den här säsongen så har vi också gjort en förändring. Vi har utökat sportgruppen till viss del, så sportgruppen är mer operativ. Och anledningen till det är ju att när man är på den här nivån, på elitserienivå, eller SHE som det heter inför den här säsongen, så är det uppenbart att det är många händer som behöver jobba därför att man behöver jobba på bred front. Så det var en viktig förändring. En annan viktig förändring ska jag säga det är att vi fick in Per Karlsson, före detta landslagsspelaren och Heltoniten i styrelsen. Han är bosatt i Göteborg men jobbar ändå mot vår förening. Hans ansvarsområde är ju elitlaget och det är min kontaktyta mot styrelsen. Och en kontaktyta mot Göteborg kanske också, mot Göteborg där det är stort också. I handboll. Absolut. Det har varit en viktig förändring tycker jag, båda de här delarna, att sportgruppen har utvecklats så att Per Karlsson har kommit in. Per Karlsson har ju elitverksamhet och själv varit med i Rebeslid, IK-styrelse och så vidare, van företagsledare. Men det vi tänkte inför det här året, det var ett antal spelare som slutade. Vi tog sikte, alltså den målsättning som vi satt upp ganska direkt är att vi måste ta ett steg till i utvecklingen. Vi vill sikta in oss mot en kvartsfinalplats. Så att ganska så omgående så började vi se om vårt hus. Och under föregående säsong så kunde vi se att vi var tunna antalsmässigt på 9 meter. Och där har vi breddat ut truppen högst väsentligt, får vi lov att säga. Samma sak gäller på mittsexpositionen där både Julia och Linda Johansson slutade. Mm. Två duktiga mittsexer, stort Heltonhjärta, rejäla försvarskäser. Linda lite drivande också, i högsta grad en Heltonlegend. Mm. Maria Lind,
tungt avbräck också naturligtvis. Samtidigt så var vi ganska så stadda i kassan vad gäller vänstersexpositionen. Under föregående år så hade vi Caroline Aronsson som vänsterhänt högersexa. Lite skadebekymmer, gjorde inte så mycket, många minuter på plan egentligen. Så att det var också en annan del i det hela, att vi måste ha vänsterhänta högersexa för att kunna få rätt dimension i spelet. Men framförallt också så rekryterar vi en ny ledarstab. Ny huvudtränare för första gången utifrån och heltidsanställd. Just det. Dunders, ja, han är inte heltidsanställd, men föreningen jobbar med en lösning för honom som ska kunna klara hans uppehälle. Mm. Thomas Dunder var ju också utifrån. Men det här känns som en nivå till. Ja, vi ska ju komma ihåg att förra årets och tidigare års ledarskap har gjort ett jättebra arbete med laget. Men Andersson här med hans erfarenhet har varit med på Finland och lite överallt. Han har ju ett brett kontaktnät och stora kunskaper. Absolut. Ulf Andersson är ju en person med oerhörda handbollskunskaper. Högsta utbildningen, mastercoach och så vidare. Bred erfarenhet från nästan samtliga nordiska länder, hör på att säga. Har brunnit för handbollen sedan han var i en 16-17 års ålder egentligen som ledare. Bred erfarenhet på alla sätt och vis, handbollskunnig. Och det är klart att han för ju in sin spelidé. Det är en omställningsfas som vi är inne här nu. Men jag vill också passa på att lyfta fram hela ledarstaben med Gunn Lauger, Gjetarsson och Åsa Karlsson också. Ett nytt team som ska med och forma det här laget. Det är viktigt att Men målet de fick det var ju lite grann att få med fler på tåget. För det har gått på 6, kanske 7, 8 spelare tidigare, kanske 9. Men nu är det viktigt att få in nytt blod. Absolut. Bredda basen, verkligen. Och det finns ju för- och nackdelar med det här kan vi säga. För går man runt på en 6, 7, 8, 9 spelare, det är klart att de blir ju otroligt samspelta. Många av de här spelarna som vi nämnde förra säsongen och åren dessförinnan har ju spelat ihop sig och kan varandra väldigt, väldigt väl. Nu kommer det in väldigt mycket nya spelare på 9 meter, duktiga spelare, hungriga spelare. Vi sätter ett nytt spel och det är klart att det här är nog också en omställningsfas som vi är inne i. Nya spelare, en ny grupp och ett nytt sätt att spela handboll på. Så att i den fasen lite tid, men jag tycker ändå att ni börjar säsongen bra. Vi har börjat säsongen på ett bra sätt. Jag tycker att det har varit lite ojämnt. Det kanske också är lite logiskt att det kan vara det i en sån här situation. Men vi har trots allt skrapat ihop 5 poäng under första delen av säsongen. Nu har inte precis halva säsongen gått, men i princip i alla fall. Jag skulle säga så här, jag tycker att den här ligan som heter SOE nu, den är jämnare i år än föregående år. Därför att de nya klubbarna som har kommit, Skara och Boden handbollsklubb, har ju värvat ganska bra faktiskt. Starka lag. Det är ju inget lag i den här serien som är så här givet att de ska vara avhängt och ta den här sista platsen som är så förärglig så att säga. Och det märks också på resultaten. Och det kommer att bli en kamp in i det sista om de här platserna från plats 8 ner till plats 12. Det är helt säkert. Det är ju 4-5 lag där nere om vi säger då. Och det blir ju finaler nästan för Helton hela tiden framöver. Ja, det blir det. Och så har det ju sett ut under hösten också. Ni hade ju ett jättefin match här hemma mot Boden när det var mycket folk och det var spännande. Och Skara borta likadant och sådär va. Så att laget kan och laget har en potential. Jag och laget har ju en tro på att när alla kugghjulen börjar kugga i ordentligt så kan det bli en väldigt bra effekt på det här laget faktiskt. Det, så är det faktiskt. Vad säger du om det här långa uppehållet då, som är nu då? Det är ju lite ovanligt. I handboll är det inte ovanligt, nej. Men i andra sporter är det väldigt ovanligt. Det finns ju chansen att bygga om igen. Ja, det finns chansen att bygga om och fortsätta på det vi har påbörjat kan vi säga. Nu gjorde vi en väldigt bra match mot Skure borta precis innan uppehållet och då blir man så här kluven. Hade det varit bra att fortsätta med matcher därefter? Har de här kugghjulen börjat kugga i nu så att det ska fungera? Men jag tror att i grund och botten så är det bra för laget att få vila kropp och själ och sen så träna hårt här. Laget var iväg till Flensburg här i förra veckan och över helgen. Bra träningsläge, bra träningsmatcher. Och återigen många nya spelare i truppen som får chansen att lära känna varandra helt enkelt.
Jag tycker det är kul när de kommer ifrån närområdet, Forshaga och Hammarö och sådär. Ni har ju några stycken här, men de kanske inte är riktigt klara än då. Nej, vi ska ju vara helt klara med att de spelare som vi har plockat in, det är ju spelare som har kommer från division 2 och division 1 och någon kommer från högre seriesystemet. Det är spelare med stor utvecklingspotential och det tar en tid att forma elitspelare. Det görs inte på en halv säsong. Det ska vi vara helt på det klara med. Mm. Ulf är väl kanske rätt person för detta, de här kunskapen då? Kanske det. Absolut. Det är ju uppdraget här att få upp de här den nivån. Vad har du för några tankar då, om vi säger för framtiden här då? För det rullar ju igång igen runt jul här och ja, sen är det full fart igen. Absolut. När säsongen börjar sen igen den 26 med match mot med Hejd hemma, så kommer det ju att då kommer matcherna ganska tätt. Det blir komprimerad serie. Det gäller att vi är på tå på en gång och att det handlar ju om elitverksamhet och det handlar om att ta poäng helt enkelt. Så enkelt är det ju, så att det gäller att träna på bra här nu och försöka sätta liksom spelet så gott som det går. Och sen går det snabbt som sagt på. Spelare som du tycker har utvecklats mer än vad du förväntar dig, som har överraskat på det? Jag tycker ju att exempelvis en spelare som Lisa Karlsson, född 97, målvakt. Egen produkt, målvakt i vårt lag. Börjar säsongen som en ganska, nu pratar vi inte om första, andra och tredje målvakt, men vi kan ändå se att hon hade en tredje position där. Fantastisk utveckling. Jag tänker på senaste matchen mot Skure borta, första halvleken. Det är ju en hög... Stod från start också. Stod då. Från start och spikade igen butiken där, helt respektlös. Det är ju en sån spelare. Jag tycker att Ida Holm, som har varit uppe och spelat division 1-handboll nere i Göteborg med Sävehofs spellag, som avslutade förra årets säsong med Önnered i högsta serien. Hon har utvecklats mycket, bra inställning, och även om inte hon är färdigutbildad som elitspelare såklart, så stora framsteg, och syndes också speciellt när vi körde en träningsmatch mot GOG i Svenborg här under förra helgen här. Respektlös och smäller på och så vidare och så vidare. Så att, en annan spelare som jag vill lyfta fram, det är ju Lotta Kuljo, tycker jag, från Finland, som naturligtvis kommer in i våran svenska elitmiljö här, ett visst steg mot den finska högsta ligan och allt sånt där, men har väldigt mycket i sig, ett lurigt spel, bra för spelförståelse och så vidare, så att en spelare som jag tror väldigt, väldigt mycket på. Det är ju en hel del matcher kvar, men vad är ett mål som du känner att det dels kanske är realistiskt, men på samma gång som ni, ja, ni vad siktar ni mot 2017 här då, att ni ska landa med laget? Ja, alltså det är klart att vi behöver inte sänka våra målsättning och ta bort det med att gå till en, ta en åttonde plats eller en kvartsfinalplats. Det är väl dumt att säga någonting, att vi vet att får vi ordning på vårat spel och allting kuggar i ordentligt, som jag sa förut, då har vi goda chanser att kunna ta den platsen. Men ytterst det viktigaste är att vi är kvar i SHE även nästa säsong. Det är ju så det är. Vi måste ju kolla på våran åldersprofil i laget också. Det är många unga spelare. De är födda 97, de är födda 96 och så vidare. Vi har till och med Kristin Wiklund som är född 98. Vi ser att det är spelare med utvecklingspotential. Det finns att bygga på sikt. Ja, när man går in i säsongen med så här unga spelare så kan det ju, borde det ju gå åt rätt håll, tycker man, om en Ulf då, som stoppar i dem rätt här också. Absolut, absolut. Mm. Per Söderberg, sportchef i Felton, stort tack för att du tog dig tid. Mm, tack. Och till er andra, ni fortsätter väl att se på Glimt TV och följer oss på sociala medier, Facebook, Instagram. Sitt kvar. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. ICA Supermarket Spara Voxnäs, för oss är lagkänslan viktig. Byggakustik, undertaksentreprenören. Tingvalla Trafikskola, ingår i Sveriges Trafikskolors Riksförbund. Och OKQ8 Voxnäsmacken i samarbete med Rabattchecken Voxnäs.